Sparpodden är äntligen tillbaka efter sommaren. Vi har en hel del att gå igenom. och Det gör vi inte mindre än med Frida Bratt sparekonom här på Nordnet. Otroligt duktig på makro och mycket annat. Frida, välkommen tillbaka. Tack så mycket, och Jag sa att du är duktig på makro för att det brukar vara där vi hamnar ofta och mm. du brukar ha många mm. roliga insikter. Det händer väldigt mycket. Det händer väldigt mycket. händer Anledningen till att jag gillar makro är ju för att det blir ofta i mitt jobb att det händer liksom mycket stora händelser i omvärlden, geopolitiska eller makroekonomiska. Och så blir ofta, Frågan uppstår ofta hos väldigt många. Men Vad betyder det här för mig och min plånbok? Alltså det är ofta den frågan som kommer från media eller från privatpersoner. Att Man liksom försöker tratta ner det där lite grann till att vad blir det för konsekvenser för den plånboken och för börsen. Förstås. Och det märks ju för min del bland mina vänner och alla släkt, det märks jättetydligt i form av räntor. Eh, för att alla har ett bolån, mm. alla sitter och hoppas på eh, låg inflation för mm. att få ner räntan. Det var väl ganska nyligen att vi fick eh, inflationssiffror som var lite bättre än väntat, men eh, i form att var lägre. Mm. Men eh, räntesänkning, alltså det kanske behövs, men det, det ser inte ut att bli det i närtid. Men det gör ju inte det, utan det man pratar om nu är väl snarare en räntetopp och den ligger väl närmare i USA än, hos, än i Sverige kan man väl säga. Vi fick ju inflationssiffror i veckan och de visar ju på att inflationen tyvärr då inte faller. Den är oförändrad. Den steg inte, för det var också en farhåga som man hade. Men den är oförändrad och det visar ju liksom svårigheterna lite grann. När vi har haft de här höga energipriserna som vi hade tidigare, spridningseffekterna ut till livsmedels priser och annat är väldigt svårt att få bukt med. Och dessutom har vi en svaga kronan också som är liksom verkligen huvudverk för Riksbanken när de vill få ner inflationen. Så att det går ju långsamt. Men däremot så går det bättre i USA då, vilket är trevligt ur ett börsperspektiv. För där börjar man ju verkligen tala om att nu är det en räntetopp som är nära åtminstone. Och det är det som har drivit börsen och annat också. Jo, men Börsen är ju framåtblickande. Mm. Skulle man ha någon räntetopp då blir det ju lite enklare på att räkna på. Mm. Hur mycket... Det blir ju inte värre än sådär. Och skulle man nästan börja sänka räntan. Så... Men sen tänker jag, Sverige då? Alltså, är vi någon form av unikum? Att vi har både hög inflation, eh, svag valuta Hög ränta... Varför? Nej, vi är väl inget unikum. Men vi ligger definitivt efter USA. Därför det blir ofta USA vi mäter oss med, men det är ju samma problem i Europa. Vi har lite olika inflationsproblem. I USA så är det ju liksom arbetsmarknaden som är i fokus. Att den har varit överhettad till följd av stora stimulanser. och så vidare. Nu är det mycket hyreshöjningar som har drivit inflationen. Där Det är någonting som kan vända ner. Därför tror man att inflationen kommer att vända ner väldigt snabbt i USA. kan till och med faktiskt orsaka problem på andra hållet, alltså att det blir en väldigt låg inflation. Det är så. Men här har vi ju liksom kopplingen till energimarknaden eh, som har varit ett problem liksom för europeiska länder och för, eh, i Sverige då, för att vår energimarknad är hopkopplad med den europeiska. Det här har fått en spridningseffekt och det var det jag var inne på. Det är de spridningseffekterna som är väldigt svåra att få med. De har liksom klibbat sig fast lite grann. Men sen är det ju även här. Alltså, arbetsmarknaden är ju stark. Alltså, vi fortsätter att konsumera till Riksbankens förtret, då får man ju säga. För De hoppas ju att vi ska liksom, det här ska vara så pass jobbigt att vi inte gör det. Men vi fortsätter att göra det och det verkar som att vi tar av vårt sparande för att upprätthålla den här konsumtionen. Inte sparande i fonder och aktier i första hand men sparande på ja men inlåningen, på sparkonton för att upprätthålla konsumtionen. Och Det är ju liksom ett problem för Riksbanken. Sen är det liksom att vi, vi, vi är speciella på så sätt att det, slår ju, det bör slå väldigt hårt, de här räntehöjningarna som har gjorts i Sverige. Det bör slå hårdare mot den svenska konsumenten för att vi har stora skulder, rörliga bolåneräntor. Men vi ser ju ändå att det tuffar ju på hyfsat. Eh, ändå. Så att Vi är liksom i något så här mellanläge där det står och väger. Det verkar bli en mild lågkonjunktur, det är bra, men inflationen går ner för långsamt. Det kommer nog komma en räntehöjning till i september, kanske än i november. Men det får väl inkommande data avgöra, tror jag. Ja, men Det, det leder ju ofta till... Jag är i många diskussioner med många av mina vänner och släkt som frågar om man ska eh, binda räntan när den har gått ut. Eh, och Det är många som har sin ränta som går ut eh, i år. Mm. Hur ska man tänka? Det här? Ska man köra rörligt hela vägen? Det är inte så att De bundna räntorna är så här jättemycket lägre. Nej, nej, verkligen inte. de är inte jättemycket högre heller. De ligger ju liksom runt 5 ungefär. Men alltså, det var ju ganska länge sedan som... Ja, tids, Tiden gick ut, deadline gick ut, för att binda räntan. Det är liksom för sent nu. Men sen eh, framförallt så är det ju så att eh, bolån med längre bindningssidor påverkas ju mer av vad den amerikanska centralbanken gör. Och Här kommer ju kopplingen till makro. på en gång. Att Man utgår från liksom, hur, hur ska jag göra. Ska jag binda räntan eller inte? Och jag börjar prata om amerikanska centralbanken. för Det har en väldigt stark koppling. Och Det är ju att när bankerna sätter räntan på bolån med längre bindningssidor så påverkas den räntesättningen av det globala ränteläget som i sin tur då påverkas mer av vad den amerikanska centralbanken gör. Och som vi var inne på tidigare, inne De ligger ju före i liksom inflationsbekämpningen och i ja räntehöjarracet. De är förmodligen klara, vad det verkar. Eh, och det, då kan man ju tänka sig att de här räntorna på längre bindningstider bör komma ner. lite grann. Det har de ju faktiskt gjort, också, bara på ja men, förväntningarna om en räntetopp och räntesänkningar framöver. också då. Eh, Så att, Känner man jättemycket för att binda i det här läget ja, men då kanske man ska ha lite is i magen och hålla koll lite grann på det här. Eh, för visst är det så att så här, de rörliga bolåneräntorna kommer ju komma upp lite, lite till. Inte särskilt mycket till, men lite till kanske beroende på hur Riksbanken agerar. Men jag kan tänka mig att det kan vara bra att ha lite koll på det här. Ha lite is i magen, för jag tror att de längre bindeslinjerna kommer att komma ner lite. Å andra sidan så har jag till mitt att alltid tyckte att det var tråkigt under den här minusränteperioden. att Det gick ju inte att få någon avkastning på räntor eller mm. annat. Okay, mm. lite, men mm. du fattar, det i hur mm. lite som helst. Liksom. Nej, Plötsligt så var det vi har på Nordnet, det är 3,30 på mm. vårt sparkonto. Mm. Mm. Så att det blir ju en annan bit. Hur ska man tänka där? Är det, är det fortfarande aktier och aktiefonder som gäller till första del Eller kan man på allvar kika på alternativ som Ja, men så här, jag börjar med det självklara tråkiga svaret. Det beror på vilken lång, ja, lång, hur långsiktig man är och så vidare. Då är börsen alltid ett bättre alternativ för att det, där, kan man ge, där är möjligheten till avkastning större än 3,3 procent. 3,3 procent är fortfarande ganska lite jämfört med inflationen så det är fortfarande en dålig idé att ha, liksom, ha pengar och ligga och skräpa där. Men det är ju mer Alltså, vi, vi är vana vid att ha liksom nollräntekonton. Däremot så kan man ju jämföra med andra ränteplaceringar. Typ säg företagsobligationer, där du kan få liksom, ja men så här, 4 procent, kanske eh, till ändå en viss risk, alltså den risken då att bolaget ställer in sina, ja, inte kan betala tillbaka lån. Det finns ändå en risk i företagsobligationer. Har du då en ränta på liksom 3,5 procent till ingen risk Ja, det är klart att det blir mer attraktivt. Så jag tycker väl att så här, ja, eller sparkontot står sig ju väl just nu jämfört med andra ränteplaceringar. Så det är snarare så man ska fundera, tänker jag. Men ränteplaceringar är ett kapitel därför att det lämpar sig bra för en viss typ av sparande. Det är fortfarande börsen som kommer att ge bäst över tid. Men man kan fundera kring räntefonder och risken i företagsobligationer jämte risken på sparkonton som är Ingen risk. Ja, men det, mm. det som också, ifall, hur är det rimligt att det inte gått ner mer i räntefonder för att ge någon form av bättre avkastning än 4 fall, riskfritt 3,30 i form insättningsgaranti. Då mm. blir det ju liksom orimligt att uh, ta någon företagsspecifik risk i mm. företagsspecifika Det blir det. Mm. Varför har, det inte blivit en, uh, har de inte värderats ner mer? Företagens obligationsfonder? Ja. Eh, sen är det ju så att... Nu, nu gav jag ett exempel på fyra eh, liksom ja, procent. Du kan ju få mer också om du tar högre risk. Och Det kommer väl alltid finnas de förvaltare som ändå är villiga att ta den typen av risk. Men sen bland privatpersoner så är ju sparkontot ett alternativ som kanske inte är för institutionella placerare. Så att jag menar, det finns ju ändå alltid en marknad för företagsobligationer. Eh, men jag kan tänka mig att det kanske blir en ökad diskussion också när Sverige går in i lågkonjunktur. Alltså då kommer vi att ha ännu mer diskussion kring, eh, ja, och speciellt fastigheter som står för en väldigt stor del av företagsobligationsmarknaden. Eh, det finns en risk att det, de inte kommer kunna betala sina lån. Alltså den risken kanske kommer att diskuteras ännu mer därför att den finns ändå där. Ja, det, är väl, det, det känns som i alla fall om man pratat om Ja, men krisen i SBB och annat, mm. att den har mm. gått från något så här teoretiskt möjligt man måste säga att det kan finnas mm. en risk till mm. att det faktiskt är en risk. Ja, det, det faktiskt är en risk och, det, och, och risken är liksom ja, konkurs, att man inte kan betala. Så att den risken har ju synliggjorts mycket mer och det är väl bra i och för sig att man börjar prata om det där. Men sen är ju fastigheter det är ju väldigt speciell sektor i svensk ekonomi och just fastigheter står som sagt för en stor del av risken i på företagsobligationsmarknaden. Men någonting jag reagerat på när det kommer till räntefonder, och det är väl ett tag också, det är den här riskskalan 1 till 7. Mm. Då ser man att det är en etta eller tvåa mm. beroende på vad det är. Och så. Mm. Eh, kan det ge en falsk trygghet att man känner att ja, men det, är en tvåa, det där löser sig alltid? Ähm. Ja, men det är väl alltid så med liksom riskskalor att de sätts ju på någon typ av eh, det är historisk, data, det är ja, det historisk det. data. förutsättningar kan ändras. Så är det väl alltid, men ja, lite grann så fanns det en diskussion tidigare. Men det var ju framförallt i ett lågt ränteläge när ränteförvaltare i liksom breda räntefonder sökte sig allt längre ut på riskskalan för att få någon som helst avkastning när man då fick ingenting i en liksom statspapper. Nu får man ju någonting, men, men betydligt mer då i företagsobligationer. Så att en stor del av, hela, alltså av innehaven, en allt ökande del, var egentligen högriskpapper i företagsobligationsfonder. Och det är inte säkert att det alltid kanske framgick då i fondnamnen riktigt, för att det kanske var ett fondnamn som liksom det var väldigt brett, bara. Eh, men det var nog ett faktum och det var en trend att förvaltare sökte sig längre ut på riskskalan för att få någon som helst avkastning i sina räntefonder. Det visade sig ju lite där med pandemin och när liksom problemen på företagsobligationsmarknaden uppdagades. Ja, det var väl ett likviditetsproblem? Det ja, exakt. Var det exakt. staten som gick in och räddade... Eh, det kommer jag inte Ja precis, alltså, Riksbanken gick Just ju in var där. Ja, exakt. Så var det det här, tänk att det, var, det känns som att det var ju inte så länge sedan. Det var några år sedan men ändå har det hänt så otroligt mycket sedan dess. Så Man nästan måste nästan påminna sig om, om vad som hände egentligen. Men det var ju väldigt stökigt på företagsobligationsmarknaden och, och det lugnade sig ju lite grann då att Riksbanken gick in. Mm. Men något som är lite roligare för sådana som jag som gillar att kolla balansräkningar. Det är att nu gynnas ju verkligen bolagen som har haft starka balansräkningar mm. och eh, bland annat serieförvärvare mm. har tagit stryk för de mm. har... Eh, det är ohållbart, när för pengar. Ja, de har hög skuldsättning, eh, ofta. Eh, och då. Hur tycker du man ska tänka på de här... Eh, alltså, jag vet inte om man ska kalla SBB för en serieförvärvare men mm. den typen som förvärvade väldigt mycket, Embracer mm. Eh, mm. och många fler som tagit mm. stryk på börsen. Mm. Nej men så här, det är väl ett... Eh, det är ju ett faktum att det är så att det finns en viss typ av bolag som har tagit mycket stryk. nu och Det är de som har hög skuldsättning. Och dit hör förvärvare fastigheter och så vidare. Där det har varit liksom, kanske att man har växt... Alltså det, det, det var ju några år där tillväxt var liksom, allt. allt. och Vinst och sånt som lönsamhet kom i andra hand kommer ju surt tillbaka när ränteläget ändras. Så det är klart att Läxan som både sparare, men även företagsledare i de här bolagen eh, ja, kommer att behöva lära sig, det är ju att liksom, läget kan förändras. Eh, det blir vi snart samt medvetna om. Då. Eh, så Hur man ska tänka? ja men Fortfarande är det ju så att de många av de här de försöker ju nu komma liksom att bli... Ja, men, Strukturera om, sälja av, ändra lite sin affärsmodell så att man liksom kommer på fötter lite igen och inte blir så pass räntekänsliga. Minska skuldsättningen och så vidare. Jag tänker att tänker Man får titta på bolag för bolag hur de här lyckas. Egentligen, för egentligen. Det är svårt att dra alla över en kam. De är ändå så pass olika till sin natur. Men vi kommer nog ha det här ränteläget ett tag, vilket innebär att det sätter press på den här typen av bolag. Men sen är det ju förstås så att de har tagit mycket stryk. Någonstans kommer en vändning. Vi såg under sommaren att så här fastigheter har gått bra bara på den ökade riskaptit som det här pratet om en räntetopp innebär. Så det är klart att de är kan gå bra ändå. Men, men jag tänker att titta på varje bolag för sig och vara ändå medveten om att liksom, vi kommer nog inte komma ner till det här otroligt låga ränteläget och därmed kanske inte de här, det här racet som var i den här typen av bolag. Och det, man måste ha med rätt förväntningar. Tänker jag. Men om man tar just fastigheter så till skillnad från investeringsbolag då är det ganska lätt att få någon överblick om vad substansvärdet är och så. Mm. Medan när det kommer till fastighetsbolag Alltså det, det, det kan vara 80 rabatt mot substansen mm. och man ändå känner att... Så här, ja, fast ändå, en, egentligen inte. Substansen kan ju vara något helt annat. Mm. Hur 17 ska man som privatperson kunna få någon form av realistisk bild av vad ett fastighetsbolag egentligen är värt? Mm. Och det är en jättebra fråga. Och det har ju de här, alltså, Turerna i SBB exempelvis, har ju blottlagt det där. lite grann. Eh, Att grann. Det är otroligt svårt. Alltså, till och med... Men professionella analytiker som följer vissa fastighetsbolag har ju svårt att få grepp om det här. Även fastighetsbolagen själva uppenbarligen, <går> har svårt att avgöra vad som är substansvärde. Det enda de vet nu är att de får inte får saker sålda till bokfört värde. Oerhört svårt. svårt. Hur många har suttit sig ner och räknat på SBB? många tror du har gjort det? Innan de investerade? Av, av snittinvesteraren ja. nästan noll. Ja. Eh, så att Det är klart att man kan alltid köpa ett fastighetsbolag ändå. Men då måste man vara medveten om det också att det finns den här risken att man inte riktigt vet. helt enkelt. Eh, sen är inte alla fastighetsbolag som SBB. Det är ju liksom ett specialfall. lite grann. Eh, men, men det visar ju kanske att man behöver om ja, har respekt för det, att det ändå är ett risktagande, just för att det är väldigt svårt att räkna på, eh, på värdet. Ja, nej, jag tog ju upp SBV för att det är nog de flesta som har det exempel, men det finns ju hur många som helst, typ Klara mm. bo, jättemycket rabatt och så mm. kan man liksom fortsätta. Och så finns det de som har premie, mm. vilket det här är. Det känns som det, den, den substansvärdena som uppges. Är det inte något som börsen litar på alls? Nej. Nej, i nuläget är det ju inte det. Och Det är väl därför den, alltså, den sektorn är ju pressad eh, och liksom omgärdad av osäkerhet. Och det är ju inte bara från ja, men, privatpersoner utan vi har ju liksom internationella investerare som, som ser på svensk fastighetssektor som någonting man liksom absolut inte vill vidröra. Och man, man är orolig för att riskerna sprider sig till banksektorn. Där kanske man är lite liksom, orolig i överkant, eh, tänker jag. Men det här har ju liksom satt sig i ja, men kronkursen exempelvis. Eh, så att det finns ju liksom en stor oro för att osäkerheten kring det är så stor. Tycker du att det är krångligt att välja egna aktier själv eller egna fonder själv? Eller helt enkelt vill bara ha det enklare? Då finns möjligheten att investera i Nordnet One. och Så här funkar det. Det finns tre olika risknivåer på Nordnet One. Det finns en som är försiktig, en som är balanserad och en som är offensiv. Ju mer risk du är villig att ta, desto mer offensiv kan du vara. Desto mer förväntad avkastning kan du räkna med. Och Det du behöver göra är att välja en av dessa. Sen sköter sig allt själv. Alla dessa tre ombalanseras automatiskt. De innehåller utvalda fonder och har en låg avgift. Från 0,33 till 0,34 Så superenkelt, supersmidigt och billigt. In på appen eller nordnet.se för att läsa mer om Nordnet One. Tillbaka till intervjun. vi tar lite banksektor? För att, eh, det är inte så att de är olönsamma när räntan har Nej. varit eh, hög. Å andra sidan så märker vi till exempel med Handelsbanken som har väldigt mycket exponering mm. mot eh, mm. fastigheter, mm. alltså eh, privatpersoners bostäder mm. och bolån. Eh, hur ser du på den risken? Är den överdriven, den här bolånerisken? Ja, men jag tror att den är, så alltså, som det verkar som internationella investerare ser på svensk banksektor. Risken för att vi skulle få liksom en, en ja, men, kris som på 90-talet är lite överdriven. Alltså, jag tror att Bankerna, bankerna är liksom på ett annat sätt idag. De har motståndskraft och så vidare. Kreditförlusterna är ju låga. Eh, nu då avsättningarna också låga, så att det, det, eller kreditreservationerna också låga. Så jag tror att den, den risken är överdriven. Men vad spelar det för roll när förtroendet ändå är så pass lågt? Och det ändå syns i aktiekurserna? Så, så vad som är överdrivet eller inte det är ju inte alltid det viktiga. när man tittar på liksom aktiekursen. utan Det finns en oro, och den är ju reell när man tittar på aktiekursen. Så det är ändå någonting som man liksom, som investerar i bankaktier måste förhålla sig till. att den, den finns. Överdriven eller inte. Men jag tror att den är överdriven. Jag tror att liksom det som händer nu är nåt som bankerna kommer kunna klara av. Även om det Finansinspektionen och, och Riksgälden och följer det noga. Och så om vi går då på just de här bolåneproblematiken. Människor har tagit ett köpt hus, höga lån. och Sen så finns det en oro att man kanske inte får tillbaka de pengarna mm. om man ska sälja. nu. Mm. Hur ser fastighetsmarknaden ut just nu för privatpersoner? Då? Mm. Alltså just nu så har vi haft... Ja men vi, vi Eh, lite grann i sidled skulle jag säga. Det står lite grann och väger. Vi hade ju ett ras under förra året. Eh, sen har det varit en liten återhämtning eh, alltså där bostadspriserna har stabiliserats. Och Då kan man fråga sig så här, hur hänger det ens ihop med att liksom räntorna fortsätter att höjas? För det är klart att räntan är det centrala här. Eh, och räntan kommer fortsätta höjas. Ändå så ser vi att bostadspriserna stabiliseras. Det har ju mycket hängt ihop med att det har varit ett lågt utbud på bostadsmarknaden. Alltså det finns ju fortfarande den strukturella utmaningen att det, det är en bostadsbrist, på sina håll åtminstone. Så ett lågt utbud har gjort att bostadspriserna har hållit sig uppe. Och då är ju frågan, vad händer då om det är så att de som har hållit fast vid sin bostad fast man egentligen vill sälja, när de eh, ja, måste ut på marknaden? Ja, då händer det någonting då med bostadspriserna? Eller inte. Och det får vi ju se. Men jag tror att anledningen till att ändå hushållen är ganska positiva... Det kom en veckan som visade att hushållen ser liksom positivt ändå på prisutvecklingen. när Det gäller bostäder. Det bostäder. tror jag är att man ser att de flesta räntehöjningarna är ändå bakom oss. Alltså någonstans börjar man skönja en räntetopp. Sen har liksom tidpunkten för den räntetoppen den har ju flyttats fram väldigt många gånger. Men, det är viktigt psykologiskt, tror jag. Att man säger att okay, det är, nu, nu, nu är det jobbigt men, men vi har det värsta bakom oss och snart kommer det stabiliseras. någonstans. Sen är det också viktigt vad som händer på arbetsmarknaden framöver. Det är ju väldigt viktigt. Alltså, ofta finns en korrelation. Alltså, om, eh, om arbetslösheten stiger så brukar det eh, liksom, vara korrelerat med bostadspriser som faller därför att potentiella köpare försvinner från marknaden. Å andra sidan så kan ju en stigande arbetslöshet betyda att vi är inne i en, äh, en lågkonjunktur som är djupare än vad Riksbanken har tänkt. Ja, kanske innebär en räntesänkning snabbare, innebär lägre boräntor avtar i då liksom tar bort lite av pressen på bostadsmarknaden. Men det innebär att Högre arbetslöshet kan betyda två motsatta saker? Ja, det kan betyda två motsatta saker. men som sagt, historiskt så har ju det här sambandet med äh, att det har betytt Alltså Hög arbetslöshet sämre arbetsmarknad har betytt sämre bostadsmarknad. Men, ja, det blir väldigt intressant att följa. Men just nu så, eller Jag tror att vi kanske får bostadspriser i sidled. Det finns ju de som tror att vi får ett fortsatt ras i höst. Men ja, det blir spännande att följa. Jag, ska, ska jag, säga att jag själv är väldigt över att det inte blivit några större effekter. När mm. Man får tala om folk så här, ja, men, som har haft 1,5 i ränta, nu 4,5 mm tredubblat sin, mm. sina mm. räntekostnader. och Det var deras största kostnad innan. Mm. Och så tänker man, hur har folk råd att spendera? Hur, som innan? Hur har folk råd att eh, köpa hus till de här priserna fast när räntorna är så... Mm. Eh, ja. Nej, precis. Och Det verkar som, sagt, som att folk tar av sin konsumtion för att kunna upprätthålla liksom, en viss livsstil trots att boendekostnaderna tar en allt större del av utrymmet. Alltså, att vi klarar boendekostnaderna det, det gör vi. Alltså så länge människor får behålla sitt jobb... Vilket det, det ser ju ändå ut som att vi inte kommer få en väldigt liksom stigande arbetslöshet. så tänker man väl att ja, men då, då, då har man möjlighet att betala ränta, För Det har ju liksom banken ändå gjort, prövat, att man ska klara av de här räntenivåerna. Men det som händer är så här, kan man upprätthålla den här konsumtionen? Och Det är ju lite överraskande att vi har kunnat göra det, helt enkelt. Att Vi har liksom kunnat fortsätta konsumera på det här sättet. Så att Det överraskar. absolut. Det kanske är för att vi kommer från så låga nivåer. också. Alltså vi, har, vi har ändå lite marginaler, för vi har levt så gott under en tid när räntorna har varit så låga. Så vi har kunnat lägga undan pengar och vi ja, man har varit lite bortskämda. Helt enkelt. Och då, nu, nu har vi inte samma marginaler, men vi kommer från ett läge där vi hade marginaler. Alltså, jag var alldeles för liten för finanskrisen 2008 för att uppfatta det. Så Jag har alltid undrat hur det är att leva i en lågkonjunktur. Mm. en riktig Om mm. det här är liksom lågkonjunktur, då, då är jag optimistisk. Okay. Allt är som vanligt. <laughs> ja. är fullt ja, på eh, när man reser. Det här är ju inte, dels så är, prognosen är inte att det ska vara en djup lågkonjunktur heller. Men eh, jag håller med dig. Om man åker till liksom, ja, vilket köpcentrum som helst så är det ju full Alltså, Lågkonjunkturen känns ju extremt långt borta. Eh, men det som jag minns från 2008, eh, när vi nu för det på tal det är ju att Riksbanken höjde räntan en sista gång när det redan var alltså, ekonomin höll på att eh, verkligen vända ner. Och så den, höj, den sista höjningen där kändes extremt feltajmad. Och Det är klart att det finns farhågor. Liksom. Gör man inte lite för mycket eh, nu så att vi hamnar i den situationen igen, där man måste chocksänka räntan. Istället, väldigt snabbt. Eh, alltså, den diskussionen finns ju eh, nu därför att Riksbanken inte liksom riktigt har tålamod att så här, avvakta lite grann och se vilka effekter redan gjorda räntehöjningar har. För de har ju inte fått effekt riktigt än. Alltså, folk har också bundna bolån som inte har gått ut än. Kanske, och så där. Så att det kommer liksom i eftersättning. Men här, där blir jag också nyfiken på just Riksbanken. Jag tror du att de har lärt sig någonting från 2008 eller kan vi se en så här inbiten höjning tills lågkonjunkturen kommer? Ja, det tror jag. Så Som det låter när Erik Thedéen, riksbankschefen, pratar om inflationen så är det mycket att man går efter inkommande data här och nu. Alltså Inte prognoser att inflationen väntas falla tillbaka sig och så mycket och om ett halvår utan man tittar liksom, vad var inflationen Vad är den just nu. Ja, då måste vi göra någonting. Vi måste fram storsläggan och bara pressa ner den. Det är liksom retoriken, lite grann. Så jag, jag tycker mig uppfatta att så här, det kommer komma en till räntehöjning och man har liksom inte tålamodet att avvakta och se heller. Men om man tar det lite filosofiskt, då, vad väger egentligen tyngst? Är, det, tyngst? är det superviktigt att inflationsmålet ska nå 2 Det är en godtycklig gräns. Mm. Det hade man kunnat säga ja, på 3–4 procent. Mm. Eller att ekonomin ska gå bra? Alltså att med, ja, ja. Det där är en jätteintressant fråga. För att I min värld så är ju inflationsmålet ett verktyg. Alltså ett verktyg för en, en sund ekonomi. Men på Riksbanken så låter det som att inflationsmålet är överordnat allt det andra, om du hänger med jag menar. Ja, liksom det, det, det låter som att det är inflationsmålet som är det primära målet för svensk ekonomi. Medan det såklart borde vara en ekonomi i balans. Eh, men, men det här är ju inte nytt. Alltså det här såg vi även under Stefan Ingves. Där man kunde, tycker jag, eh, lite grann kritisera att det kändes som ett ganska enögt fokus. På du, har du inte Minusränta till varje nivå för att få upp inflationen mm. oavsett allt annat som rör sig omkring? Oavsett att man byggde upp de här stora obalanserna som vi får betala för eh, nu. Så, så... Nej, jag, jag tycker det är lite märkligt att man inte ser det mer som ett verktyg eh, inflationsmålet, än som det överordnade målet. Eh, och jag tycker inte heller att man ser ett så stort skifte när är, alltså mellan Ingves och Thedéen i det avseendet. utan Det är väldigt fokus på inflationsmålet. Sen är det ju så att de har ju helt olika utmaningar, såklart. Och, och Att ha inflation... Är, alltså Hög inflation är skadligt för en ekonomi. Men sen måste man ju också ju börja fundera, eftersom USA ligger före oss i det här. Där börjar det ju ändå liksom vara lite så där... Vad händer om de här hyreshöjningarna... Liksom, på något sätt försvinner eller går ner, eller så, då skulle det kunna bli så att man helt plötsligt har en väldigt låg inflation i USA. Att det liksom slår över åt andra hållet. att åt Man får liksom vara lite vaksam där. <går> känns Det som. Eh, och det gäller ju även i Sverige, vi som ligger efter. lite grann. Men varför... alltså Riksbanken de sitter där, det är ju människor som oss andra, bara att de jobbar där. Mm. Varför är man så besatt, tror du, av just det här inflationsmålet? Eh, dels så... Jag kan ju bara ja, det <laughs> men det är ju, deras, eh, det är ju deras övergripande mål. Alltså de i Riksbanken har ju inte ansvar heller för eh, eh, finansiella stabiliteten, exempelvis. Alltså den ligger hos Finansinspektionen, så att man har ju det ansvar man har. Och Då tänker man kanske att man har de ramarna man har att agera ifrån. Så att Problemet kanske ligger i Riksbankens då målbeskrivning som kanske borde vara mer att man ska också ta hänsyn till eh, ekonomin i stort. Eh, jag har för mig att det där eh, eh, ansvaret utvidgades lite grann, eh, så, men eh, det är ju någonting man har kritiserats för, att man kanske inte har liksom haft den här eh, stora bilden framför sig när man har agerat. Ja, för jag har ju, det här har jag pratat med många som är ointresserade av ekonomi. Och det är jättesvårt att förklara varför vi mm. måste förstöra vår ekonomi. Alltså att mm. vi måste mm. få en lågkonjunktur innan. Mm. Ja. Men om vi byter från Sveriges riksbank till eurozonen. Mm. Där är det ju helt annat. Spanien, jättelåg inflation. Mm. Eh, där kanske man liksom, där, där de är de med på 2 liksom. mm. Mm. Och så har man massa andra länder. Hur ser det ut eh, på europeisk nivå när det kommer till räntor och inflation? Ja, men där är man ju inte heller... Det pratas ju också där förstås om när kommer räntetoppen? Men där är man ju även där efter USA eh, och man är även där tvungna att prata hökaktigt <laughs> som man även behöver göra i USA. Alltså, en centralbankschef kommer ju aldrig prata låta som en duva, det vill säga prata om att snart börjar vi nog sänka räntan, utan man kommer ju alltid behöva säga de här klassiska, eh, liksom whatever it takes och, och ja. sånt där. Eh, och det gör ju även Lagarde. Eh, där kan det komma en räntehöjning till också, eh, men som sagt, man börjar ju prata om att man nog är färdig snart även där. Men jag tänkte på det där du sa, att det ser så olika ut. Alltså det är ju så här, den utmaningen, att man har en gemensam penningpolitik med så otroligt olika förutsättningar för liksom de individuella ländernas ekonomier. Det är ju svårt, och de som förespråkar att vi ska gå med i euron kanske bör ha med sig det också. Att så här, det, är ju inte, det, det är inget lätt jobb som Lagarde har. Så. Och när man tar eurofrågan... Eh, den svenska kronan har väl inte fortsatt rasa handlöst, men... Den har ja, inte Men förstärkt nästan i nivå igen. Hur ser du på den svaga svenska kronan? Jag tycker att det är svårt att se en trigger för att den ska stärkas, tyvärr. Eh, därför att Vi har det vi har att jobba med, det vill säga det är liksom en... en Riskaptit som har gått ner under en, en längre tid nu eller under några år. Det betyder att den svenska kronan, ja, man vill inte placera i den. Den har ganska dåligt rykte också sen 90-talskrisen som svenska kronan dras med. Eh, ja, varför ska man placera i svenska kronor när man kan få mer liksom, avkastning någon annanstans? Eh, vi har den här fastighetssektorn som skrämmer. Alltså, det är de sakerna som investerare har liksom framför ögonen. Och då spelar det liksom ingen roll att man säger så här. Men den svenska statsskulden är låg och, och liksom finanserna är i ordning och allting. Det är ju argumenten för att kronan bör stärkas, men de biter inte. Alltså, vi säger ju hela tiden att ja, men den svenska kronan bör stärkas därför att statsskulden är låg och finanserna är i ordning. Och liksom, det finns ingen risk för att liksom, Sverige AB går i konkurs. Så. Eh, men det biter inte på investerare. Alltså det som behöver ske är väl så här att allmänt bara uppsving för riskaptiten, kanske. Det hjälper ju inte uppenbarligen att Riksbanken höjer räntan. Nej. Det har vi ju sett flera gånger, att man tycker att man tar i. Liksom, det, när man höjde med 1 så tror jag i alla fall att Erik Thedéen hoppades på att ja, men nu, nu stärks väl kronan, och så gjorde den inte det. Eh, utan då kanske snarare blir att det blev nästan att det blev en oro istället. Vad betyder det här för svensk fastighetsmarknad? Och så liksom <laughs> försvagades den ändå. Eh, det, det kan ju inte vara så kul om man hoppades på något annat. Eh, så det, jag tycker att det är rätt svårt att se en trigger för att den ska stärkas nu, tyvärr. Och det är, ju liksom, det är ju ett stort problem, Därför att det här spär ju på inflationen som man vill få ner också. Så... Är det, det är en svår fråga. Jag tror att man måste liksom på något sätt så här, adressera problemen. Vi har börjat prata om problematiken med en svag krona, alltså även från Riksbanks håll. Kanske att liksom politiken också skulle behöva adressera det här lite grann. och se det som att ja, men vi tycker att den här svenska kronan bör vara starkare. Alltså sända ut sådana signaler, kanske. åtminstone, Jag vet inte. Ja, ja, det, vad tänker du? Så här tänker Jag, jag var och reste i sommar. Jag har aldrig känt mig så fattig nej, som när jag var nej, i Schweiz. Alltså, det var helt otroligt! Tandkräm! Alltså, hur blev det här 55 kronor? Mm. Det är ingenting. Alltså, liten, liten, travel-size mm. tandkräm. Mm. Och, ja, äm, jag var i Polen ja. i början av sommaren. Och Jag var där för 20 år sedan också. Och det var så billigt då, i Polen. Men nu var det ju... Ja, det var typ som här. Och det är jag ganska styr... stor skillnad. Det här är det I Indien var jag också i, i typ 3 och en halv vecka. Det var billigt mm. på många ställen. Mm. Och så. Mm. Men jag var på bio och köpte popcorn, och det landade i 89 kronor. Då kände jag så här... Nej, men nu får det ändå alltså, ja. Hur kan det vara lika dyrt här som i Sverige? Som i Sverige. För lönerna är ju... <laughs> ja, ja, på en annan nivå. Ja. Så Det är det man inte riktigt får att gå ihop. Att man, med samma sak i Polen. Då, utan jämförelse övrigt så Lönenivåerna ligger ju på en helt annan nivå. förstås än i Sverige. Men Prisnivån var ju ja, fortfarande billigare, men ändå inte så där jättestor skillnad. Det är ju någonting som jag har funderat kring när jag har rest. Alltså det enda bra med den här resan var att jag bokade tidigt. Jag räknade på att jag sparade typ 7 på att boka mm. tidigare för att kronan har blivit så svag sen mm. dess. Ja. Så att, eh, ja, det. det gäller att bara använda sina kronor snabbt innan mm. de tappar i värde. Precis. Jag hörde någon som var i eh, Norge, och det är den enda personen jag hört som var hyfsat nöjd ändå. <laughs> för att den, den norska kronan har också försvagats och eh, priserna här i Sverige har blivit så höga så att det var inte så stor skillnad längre. Det vill säga det hade inte blivit billigare i Norge men det var inte så stor skillnad gentemot Sverige för Sverige har liksom, det har blivit dyrt det, det är det som stör mig mest med den här norska kronan, den är också svag mm. men alltid dyrt i Norge och det är ändå det är inte billigt. Nej precis, eh, så den här personen visste med sig att så här, hon kanske inte borde ha varit så nöjd. Då. Men det kändes inte som en jättestor liksom, privatekonomisk chock att åka in i Norge. som det kanske har gjort tidigare. Nej, det eh, Däremot Danmark. Mm. Eh, Men den danska kronan... Alltså, den danska kronan ja. är ju det är ju speciellt för den är knuten till Precis. euron. Och där har jag fått frågan varför kan inte vi göra så. Och det kan man ju fråga sig. Det är ju en möjlighet att göra så. Men det är ju också en anledning till att det är, man upplever att det är väldigt dyrt. I Danmark. Mm. Men om vi tar den då? Det är möjligt. Mm, det är en mellanväg mellan, ja. mellan med att gå med i eurozonen mm. och eh, inte Danmark har ju ett intervall då eh, som den svenska kronan får röra sig mellan. Det finns ju fördelar, det vill säga att den faller inte på samma sätt som den svenska kronan har gjort. Eh, nackdelen med att ha en, eh, ha en valuta som är knuten till någonting är förstås att liksom, rörelsefriheten är begränsad. Alltså flexibiliteten för ett eget land att bedriva penningpolitik. I EU. Man blir ju väldigt beroende då av vad som händer med ECB. Vilket vi i för sig är i vilket ja. fall, även i Sverige. Ja, Det är en intressant diskussion. Jag har faktiskt fått frågan flera gånger under våren och sommaren. att Kan inte vi göra som i Danmark? Och Vad är slutsatsen då från din sida? Man har tvinga dig. Åh, vad svårt. Jag, jag, jag har inget självklart svar. Jag, tycker nog att bara, jag vill bara liksom skicka med dem som är så där, eh, övertygade om att vi bör gå med i och ha eh, vår valuta knuten till jorden. Att så här, det, det är nog säkert inget paradis. Det heller. Alltså det, det medför också problem. Men jag förstår verkligen att det blir en sån diskussion. För att Det orsakar så pass stora problem som nu, med den svenska kronan. Så att, vad vet jag? värt att undersöka, ja. kanske. Mm. Ja, jag roade mig med att räkna på min portföljutveckling som har varit positiv. Så räknar jag om det i dollar. Alltså mm. det är inte lika Nej. roligt. Nej, det är inte känner har jag bara lurat mig själv? Ja. Efter inflation, efter liksom valutagregeringar. Ja. Um, man är jättenöjd och är bra på det här. Och, och <laughs> investeringar, och så inser man att det Och Å andra valuta. sidan, mm. något som är mycket roligt att kolla på är ju USA-fonder mm. och globalfonder som mm. i princip är Två, tre delar i USA-fonder ändå. Vad, hur tänker du där? Då har man ju fått en valutaboost valuta utan dess liknande. Ja, exakt. Och, och, som det ser ut nu så är det svårt att se att kronan kommer att stärkas. För det finns inga triggers direkt. Å andra sidan, det kan väl vara så att den svaga kronan kan bestå, men man ska bara vara medveten om när det gäller USA-fonder och globalfonder att USA har gått otroligt starkt. Alltså i sig ändå. Alltså det har ju även under sommaren, eh, om vi tittar bara under juli så, så det är det ganska stor skillnad hur Stockholmsbörsen har gått och hur amerikanska börserna har gått. Och den uppgången, det var ju lite glädjande, den, den var liksom bredare under sommaren än vad det var under våren. Under våren hade vi de här stora techjättarna och liksom AI-racet som drog hela allting. Det var inte en särskilt bred uppgång. Nej. Det har ju varit lite bredare, liksom lite ja, fler typer av bolag i USA som ändå har gått bra under sommarmånaderna. Eh, men det kanske är någonting att eh, ha med sig. Att det har ju förstås effekter på värderingarna framöver. Eh, så, och, och när det gäller fonder, ja, då kanske man ska tänka på det just det här som du sa att globalfonder är till stor del USA-fonder. Det har gått jättebra. Man kanske inte behöver överexponera sig då. Det eh, är väl ett medskick. Alltså, eh, globalfonder och USA-fonder är ungefär samma sak, eh, nästan. Eh, men det är väl någonting att titta på. Jag tror att säkert många förvaltare kommer resonera som så. Ja, men nu har vi ju haft en sommarbörs som har fått draghjälp av att man har börjat. Man pratar om räntetoppen. Sen nu i augusti så har man ju sett att det har börjat komma tillbaka lite grann. Ränteoro och inflationsoro även i, i USA. Då. Men att. Ja, jag tror att många kommer börja titta på liksom vart, vart kommer det här näst? Nu är vi, vi är så högt upp här nu när det gäller värderingarna. Kan vart är vi inte det? Ja, men kanske Europa då eh, exempelvis. Men om vi släpper Eh, både USA och Europa, och så kikar vi på tillväxtmarknader där det i princip är Kina plus resten. Mm. Hur mår Kina? Det, det ser inte mm. så just ut. Det är en spännande eh, fråga. att ställa sig. Att Kina var ju liksom det stora hoppet för tillväxten i världsekonomin. När Kina skulle öppna upp då efter pandemin eh, så tänkte man sig att det här kommer bli ett draglog. och det har ju varit en besvikelse. Så har det ju inte alls varit. Eh, jag vet inte om det har att göra med... att... att alltså det, det som har hänt är att Kineserna spenderar inte sina pengar i tillräckligt hög utsträckning för att liksom, ekonomin ska lyfta på det sätt som man hoppades. Eh, när restriktionerna släppte. Kanske att man är lite orolig. Man håller i sina pengar. Det är inte en, en inhemsk konsumtion, som många hoppades på i Kina. Så nu dras man ju också med då deflation vilket är, ställer till en massa problem. Men framför allt har ju den här fastighetskrisen bubblat upp lite. igen. Det är ju inget nytt ämne. Det vet vi ju sen Evergrande, exempelvis, men även dessförinnan. Så vet vi ju att det, liksom, det fanns stora risker och obalanser på kinesisk fastighetsmarknaden. Sen blev vi liksom var och en medvetna om det här. I, det var nästan exakt två år sedan som Evergrande, eh, krisen då liksom, Det blev verkligen svallvågor ju på världens börser. Eh, men sen la det där lite grann, men det, det kvarstår ju fortfarande risker. Och Nu har vi ju Country Garden, som är ännu större än Evergrande som visar sig ha samma typ av likviditetsproblem. Eh, så det här, de här liksom strukturella riskerna i Kina ligger ju där. och, och liksom, ja puttrar, kan man väl säga, och så blossar det upp lite grann och så påminns man om att ja, men just det, det där finns ju kvar och det orsakar rätt stora problem. Och Det kanske är en anledning också till att kineserna känner att man vill hålla i pengarna, för det känns oroligt. Eh, många privatpersoner i Kina har pengar investerade i de här fastighetsbolagen också. Så det kan ju också göra att man, man känner liksom en, en oro och håller i pengarna. Så att, eh, det, det är ju... Dels det. Sen har vi ju också investeringsbegränsningar i Kina. som eh, Joe Biden har ju eh, meddelat att man ska begränsa amerikanska investeringar i kinesisk tech. Det är klart att det är ett hårt slag. Å andra sidan så har ju liksom, Kina kört den här linjen länge om att man, eh, man har liksom en ökad statlig kontroll överlag. Alltså det är ökade politiska risker i Kina. Det är klart att Investerare då drar öronen åt sig. Så Det är inte bara USA som funderar på det, heller. Det är även Storbritannien. Så att, ja det, går väl inte riktigt, det är inte toppen för investeringsklimatet, kanske. en sån grej. Och sen så är det liksom en, en besvikelse överlag ur liksom, eh, ett makroperspektiv att alltså det inte blev den här skjutsen. Liksom. Ja, men man hoppades på den här revenge-spending som i och för sig mm. initialt var där. och sen så... Ja, precis. Först såg det bra. bra ut och sen så bara blev det lite... Luften gick ur lite. Någonting jag reflekterat över när jag reste runt med massa andra européer, eh, icke-svenskar, det är att eh, de pratar om... En fransman till exempel jag reste med som sa att alla han känner som sparar pengar, sparar i fastigheter eller köper mark eller någonting, mm. att man inte investerar i aktier och fonder mm. och sånt, vilket är väldigt eh, Speciellt för oss. Ja, det mer självklart. Känns det. Som. Ja, men Så är det. Vi är ju verkligen aktieintresserade och liksom investeringsvana i Sverige jämfört med andra länder. Det, tycker jag är. det, det liksom ser man exempel på, och det du berättar nu också, gång på gång. att det är så. Men vi, ju också, vi, ju, vi har ju lärts upp av PPM och och Allt det här la väl någon slags grund i att för oss är liksom, fonder och aktier det primära att investera i, om man vill investera sina pengar. någonstans. Men det ser inte likadant ut i andra länder. Det blir väldigt tydligt. Ja, nej, men Jag brukar alltid säga att eh, till viss del... Så, jag har inte så eh, jättemycket fastighetsexponering i min portfölj. Mm. Men jag äger en fastighet, så man mm. har ju en blandning. Mm. Om jag skulle lägga allt jag sparar, förutom i min egen lägenhet, då är allt liksom, ja. baserat på det. Ja. Och det kan väl tänka mig varför det är så otroligt känsligt med fastigheter. Ja. även ja. utomlands. Ja. Men Med de orden så tror jag vi har gått igenom typ allt det viktiga som finns inom makro i världen. Ja, vad som helst eh, vad är det? Kina, ja. USA, Europa, mm. Sverige. Pretty much där. Ja. ja. Och Med de orden så säger vi tack för det här avsnittet i Sparpodden. Tack Frida för att du var med oss. och Vi är tillbaka nästa vecka. Och Då kommer Svolders nya vd. och Det blir spännande. Missa inte det. På återseende. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och Dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka!